Okej, välkomna tillbaka till Let's Play Fallout på svenska. Med mig Andreas från Epitus-gruppen och det här är avsnitt nummer 2. Och vi ska äntligen lämna den här grottan som vi började i. Förhoppningsvis så har jag lite bättre ljud den här gången. När det gäller musiken här. Det där ser inte alls rätt ut. Jag skulle vilja sätta den så. Vi får se om det blir bättre. Jag ändrade det här innan, men jag vet inte tusan. Ah, ja. Done. Vi får se. Det kanske blir för högt. Men jag tror inte det. Vi fortsätter. Vi gör oss ut i den stora vida världen. Och här har vi vår... typ fast travel-karta. Fast inte riktigt. Här kommer vi få olika ställen vi kan färdas till när vi upptäcker dem. Och det här är då en slags översiktskarta. Och här är Vault 13, syns knappt. Men vi skulle till Vault 15, så vi klickar på den knappen där och börjar färdas. Och vi färdas i realtid. Så att nu traskar vi... Ah! Där har vi någonting som händer. Det här är en random encounter. Aj! Här kan ni se hur den high resolution patchen kickar in. Det finns alltså inte mer karta här uppe och här nere. Utan det här är vad vi kan få. Vi tar och hugger ihjäl några råttor helt enkelt. Är jag nära nog? Nej, ett steg till. Där ja. Vi går dit. Så får de komma till mig istället. Aj! Han försöker bita mig. Som tur var så här var det ju en lätt random encounter här. De kan vara betydligt värre. Kan jag meddela. Man kan dö. Det är typ 5 minuter in i spelet. Tack vare att det är första random encounter så möter man någonting som man absolut inte är förberedd för. Som han knappt hade varit förberedd för om 10 nivåer utav levels. Så att det finns ingen garanti för. Det kan hända vad som helst. Och ut på det bruna fältet här så kan vi fortsätta. Får vi fortsätta vår färd. Tralalalalala. Det finns några sådana här special random... Upp. Här hittar vi någonting som vi inte har sett innan. Welcome to Shady Sands, stranger. Please hold that weapon while you are here. Okej. De vill inte att vi går in med vapen här. Så därför gör vi så att vi slänger ner den. Och så byter vi vapen. Sådär. Nu har vi inget vapen. Good day på dig. Vem är du? Good day. I'm called Seth. How can I help you? Jag vill lite information, tack. Vilken typ av information? Vad är det här för ställe? Shady Sands is a peaceful community. We have our own irrigation systems. Okej. Okay. Det är tydligen så att raiders, alltså banditer och Rad Scorpions, det är jätteskorpioner. Det är något utav vad de har problem med. Berätta lite om här Rad Scorpions. Okej, okay. De håller på att ta deras Brahmin. Som Brahmin är då tvåhövdade kor. Sen växlar den över jättefort med texterna. Okej. Okay. De har tagit hans bror Jarvis Raslow, som är deras doktor, försöker hitta ett motgift då till det här giftet som Rad Scorpions har. Borde vi gå och prata med Aradesh, som är deras ledare? Jag ska försöka tror jag översätta lite sånt här snack. Eller så läser jag rakt upp och ner. Jag har voice acting på sån här text om ni har lust med det. Eller så är det så att jag vet
oftast vad de här dialogerna handlar om. Så är det så att ni vill läsa någonting, så pausa och när ni lämnar vidare. Jag vill veta, jag vill inte gå till Red Scorpion Caves nu. Det är jag inte förberedd på. Jag vill veta mer om det här stället. Jag vill veta om de här Raiders. Det finns flera olika grupper av Raiders. Okej. Okay. Han tar hjälp av typ som till exempel Ian. Okej. Okay. Och det finns ett band till sydöst de här. Och vi borde akta oss för dem. Okej. Okay. Jag vill nej tack. Vi borde prata med Arad. Vi kan se om han vill byta grejer med varandra, med oss. Han har rep och caps. Valutan i det här spelet är alltså flaskkorkar, caps. Men vi ska inte trada någonting med honom. Jag brukar i och för sig trada upp några sådana här. Och jag brukar försöka ta caps för att det är mycket lättare. Så 35. Det är nästan ingen idé att försöka någonting annat än att bara ta rakt upp och ner. Vad sägs om det? Ja, oh, it's a good trade. Tack. Då fortsätter vi. Här står en tjej. Vi ser Katrina. Hon har ett sött litet leende, okej. Okay. Välkommen till Shades. My name is Katrina. My job is to greet strangers and help them understand our village. We find that there are few problems if you listen to what I have to say. Okej, okay. Hon är alltså en typ en levande posterstolpe. Så låt lite om dig själv. Åh, mitt liv är väldigt tråkigt. Hon är tydligen uppväxt i en vård, precis som vi. Okej, okay. Någon som lämnar den här valvet därför att man inte kommer riktigt överens. Några försökte stanna, men då var de attackerade. Hon blir skadad och hamnade här. Nu försöker hon hjälpa människor. Okej. Okay. Vad borde jag göra om jag blir skadad? Ja, då borde jag gå till doktorn. Så det här är egentligen den riktigt första ordentliga tutorial att veta vad du behöver göra för olika saker. Till exempel att ja, om du har en first aid skill, du har en doctor skill och så vidare. Och vad kan jag fixa mer nya grejer. You can scavenge it eller du kan byta för det. Jag har redan bytt för lite pengar. Eller så kan du då försöka ta det från dem. Ha ihjäl helt enkelt. Vi har lite mer om bartering. Ja. Du kan alltså göra affär med både saker och pengar. The caps are backed by the merchants of hubs. Okay. The hub är då en stort i det här spelet. Vi kommer dit så småningom. Lite längre framöver. Lite mer om den här platsen. Okej, okay, det var nog allt där. Det är vår ledare. Resten av världen då? Hon vet inte så mycket om resten av världen. Okej. Okay. Har du pratat med Ian då? Han är en merchant guard. Alltså en, egentligen karavan. Vakt. Vi kan prata med honom. Vi ska prata med honom senare faktiskt. För han kan bli en NPC som vi tar med oss. Var finns det här valvet då? Det är Vault 15. Det vi letade efter. Okej. Okay. Då finns det med andra ord inte så mycket här. Tack så mycket. Och vi fick faktiskt 250 experience points. Bara för att vi pratade med henne. Det här spelet lönar sig många gånger att man faktiskt snackar och folk. Vad finns det här inne? Där är Ian förresten. Så en short, stocky man. Vi ska prata med honom senare. Jag tror att vi måste ha lite mer experience innan han följer med oss. Vad har vi här för någonting? Massa saker. Nu är det dags att göra det vi gör bäst. Vi tar allting som vi kan ta. Som inte är fastspikat i golvet och som ingen bryr sig om att vi tar. Det här är en scout handbook. Genom att läsa vissa böcker i det här spelet så förbättrar vi våra skills.
igen, kolla längs med väggarna så att vi ser att vi inte har missat någonting. Och kolla i basken med allting som finns här. Så att vi ser att vi får med oss allt vi behöver härifrån. Här nere har vi doktorn. Ska prata med honom. Jag tror vi gör det nu. Nej, vi borde prata med Aradish först. Så har vi det avklarat. Aradish är en kul kille. Han har en dotter som är en kul tjej också. Som kommer tillbaka i Fallout 2. Faktum är. Har vi någonting här? Blir de arga om jag tar någonting här? Oj, ingen aning. Jag tror inte det. Nej. Som sagt, ta allting som inte är fastspikat i golvet. Det är ett bra sätt att överleva lite längre i Fallout-spelet. Jajamän, jag visste att jag behövde göra så för att komma igenom det. Tro mig, jag har spelat det här spelet förut. Men jag kommer inte ihåg precis exakt var alla grejer finns. Så därför kommer jag springa runt som en idiot och försöka hitta allting. Jag tror det här är ett utedass. Jajamän, finns någonting här? Nej. Ibland gör det. Kanske inte just i det här spelet, men ibland i vissa ställen. I någon av de här spelen så gör det. Vi kan gå hit bortom här för mig. Finns det nämligen mer att göra här borta. Men vi går och snackar med Aradish. Till att börja med. Nu behöver jag nog pausa. Men jag tänker faktiskt stänga av just nu. Sen så fortsätter jag sen. Sen klipper jag ihop de här två avsnitten. Så en liten paus. Okej. Pausen är över. Då ska vi se. Vi ska gå in här och prata med en person som finns här inne. Han står där. Undrar vem det är. You see a busy cook. Okej. Men här är en peasant. Okej. Först så kollar vi igenom allt naturligtvis. För att se om vi hittar någonting som vi kan ta. Vad är det här? Stenar. Troligtvis kan jag inte bära stenarna, för jag är nog alldeles för klen för det. Så strunt i stenarna. Tror inte de är värda någonting ändå, så att vi hoppar över dem helt enkelt. Finns det mer vi kan knycka när vi ändå är här? Någonting i köket kanske? Verkar värre med det. Nej. Då pratar vi med dig. Your business in Shady Sands might be... Okej, då ska vi se. Vi kan ljuga här, men jag tror att han kommer att bli misstänksam då. Men jag tänker säga precis som det. Jag är från ett valv till väster. Vi behöver vatten. Wanderer, I shall believe you for now. Han misstänker den då. You enter Shady Sands, but be warned, your every move will be watched. Okej. Kan jag först fråga något annat? What do you wish to know? Finns det andra städer här runt omkring? Junktown lies south of here, though there is little in the way of visitation. From stories, I'm certain there are cities south of that. Okay. Certainly. What do you wish to know? Vad är det som är på gång här? Yes. Great packs of rad scorpions are killing our herds. We don't know where they're from, and no matter how many we kill, there's always more. And now the monsters are attacking my people. Roslo is trying to find a cure for their poison, but I'm not sure how it goes. Absolut, men jag kan fixa det. Yes. Please talk to Roslo. He possesses far more information on these creatures than I. Oh, vad glad han blev. Du har lite caps och lite knivar. Jag skulle kunna sälja en kniv till dig. I princip allt du har. Bara säg som det. Det gillar han. Och därmed så var den snacket slut. Ja, vi får helt enkelt ta och prata lite med Raslow. Han är här nere. Han är doktor. Har du några prylar jag kan ta? App. Okej, i vissa tillfällen så kommer de inte att gilla att man plockar med grejerna. Ska vi se vad han säger.
Han vill inte Red Scorpions. Okej. Okay. Du skulle borde prata med Aradesh eller Tandy eller hennes pojkvän Seth. Låt mig vara. Okej. Okay. Okej, okay, om han får lite poison kan han skapa ett botemedel mot det, så att ja. Vi lufsar vidare, tror jag. Se vad som finns här borta. Det är mitt i natten här, men det går nog bra ändå. Vad har vi här uppe? Kanske någonting vi kan knycka. Vi kan prova. Här kommer någon. Gå in här får vi se. Har vi någonting här? Det var lite dåligt med det. Men här har vi en... Ah! Ännu mer grejer! Trista är att i det här spelet så finns det ingen ta allting-knapp som du gör i Fallout 2. Vilket är nice. Jag tror det är bara peasants. Allihop. Ja. Okej. Okay. En brunn, men det kunde jag inte göra så mycket med. Okej, okay, vi behöver fortfarande... Jag har inte problem med att vattna allting här, verkar det som. Vad har vi här då? Det verkar inte vara någonting utav värde direkt. Här står en snubbe. Åh! Oh, en väderbiten farmare eller bonde. Vi pratar om lantbrukare, vi pratar med honom. Men jag tror faktiskt att jag ska spara innan jag gör det. Hallå där! Vad kan jag hjälpa dig? Vad heter du? Jag är Curtis, okej. Okay. Kan du berätta om din by? En liten. Problem med Red Scorpius och Aradush ledare. Och vad håller du på med? Okej, okay, lantbrukare. You get this many years ago. All the wasteland is harsh. It's possible to grow things with patience and time. Ja, det verkar som att du klarar rätt så bra. Och jag antar inte smart nog för att säga någonting mer till honom. Det är en grej med det här spelet. Att dina abilities styr väldigt många gånger vad du kan säga till folk och vad du kan göra. Är du supersmart så kan du oftast tjäna lite extra XP på ja, föreslå att de ska göra olika saker. Till exempel vi tar så här och vi pratar lite med den här killen också. Jag vill spara här också innan jag gör det. Okej. Okay. What's your name? Jag är Key. Ian. Vad gör du här? Han var en vakt på en karavan. Han har blivit skadad tror jag. Precis. Vad finns det här på Junktown? Ah, okej. Okay. The Hub är ett handelscentrum söder om Shady Sands. Och det drivs, alltså det, där finns det flera olika karavangrupper. Eller rättare sagt handelsföretag kan man så säga. Bland annat Water Merchants, låter ju lovande. De håller på med vatten. Crimson Caravan och Fargo Traders. Och Junktown är lite söderut och västerut. Det är mindre om du vill ha en drink. Och det styrs av en person som heter Killian Darkwater. Han är affärsinnehavare, sheriff och borgmästare. Okej. Okay. Tacka. Jag kan fråga dig massa saker. Jag kan fråga dig om Seth.
Tandys pojkvän. Är Red Scorpions verkligen farliga? Jajamensan, det är de. Oj, nu fick jag inte prata mer med honom. Ibland så avslutas konversationerna utan att man är riktigt färdig. Så då är det bara att gå tillbaka. Okej, kan du hjälpa mig då? Han vill inte riktigt det. Han vill ha 100 caps för det. How about a piece of action instead? Bara säg som en lite... farligt liv. Okej. Okay. Jag hjälper dig. Ah, jättebra. Och vi har en NPC. Rätt så duktig, bra som. Problemet med NPC i det här spelet är att de levlar inte. De är allmänt ganska så klena. Och de tenderar till att komma i vägen. Flesta gångerna. En annan sak som är lite problematisk med dem är att det finns inga menyer riktigt för att styra dem. Man kan prata lite med dem. Till exempel använd bästa vapen nästa gång vi hamnar i strid. Vi kan få information. Du kan hålla dig på ett ganska så medelavstånd. Vilka vapen använder du bäst? Han kan helst använda en pistol och någon typ av submachine gun. Och han tycker att han är duktig på med kniv också. Och men det är också allt du kan göra härifrån. Om du faktiskt vill utrusta honom med någonting så måste du först måste han stå still och sen så får du helt enkelt inte så. Vad är det nu man gjorde? Just det. Nej, inte lockpick. Du vill stjäla ifrån honom. Du lyckas automatiskt varje gång. Och det är så här du kan kontrollera vad han har på sig. Han har inget behov av pengar. De tar jag, tack så mycket. Rätt så okej uppsättning. Han har lite... han har vapen. Och han har lite ammunition. Jag tror vi nöjer oss så. Han har lite stimpacks också. Det blir bra. Ja, då så. Vad har vi egentligen att göra? Vi borde ta oss till Red Scorpion-grottan. Så vi sparar innan vi går vidare med det. Vi har ungefär 7 minuter kvar här utav hela alltihop. Men vi kan spara i grottan och fortsätta senare. Så att vi kör på. Hörru Seth. Nu vill jag gå dit. Okej. Det här kan jag meddela. Kommer vara tämligen så farlig fight. Och det kommer att innebär en hel del spring, skjut och spring. Om vartannat kan jag säga. Och så vi kommer attackera någonting och sen kommer vi sticka härifrån fort som fan. Rent ut sagt, ursäkta svärordet. Jag föreslår att du kutar bort här. Bra om du kom, följde efter mig faktiskt. Det vore rätt trevligt. Men jag går hit då. Prova nu igen. Jag vill att du kommer till mig. Jag behöver bara reta upp dig. Tack. Det som händer nu är att förhoppningsvis så kan jag ta 5 steg bakåt. Så. Och skjuta igen. Träffa hoppas jag. Han verkar gå på en där borta. Så att... Och stoppa emellan varje. Se där, level. Excellent.
Vad kan vi göra den här gången? Jo, vi kan höja lite skills. Och jag brukar försöka maxa upp små ganska så fort. Som ser den höjs blixtsnabbt nu när vi har den markerad också. Alltså det var inte de som vi taggade, de skillsen. Det blir bra. Och nästa. Och precis så kan vi, tack för att vi höjde vår skill lite här nu, så kan vi nog se till att bli av med den här ganska så fort tror jag. Ah, mycket bra. Medan vi håller den här, vi trycker in den, så kan man fuska lite. Där är flera. Så tror jag att det är några här uppe också. Så där, men jag tror inte du har några mer här. Så här kan vi utforska i lugn och ro utan att riskera att bli anfall av fler Red Scorpions. Vi har ju lovat att ta med någonting. Så det ska vi göra. Vi ska ta med alltså det här. De här är svintunga kan jag säga. Så vi kommer att behöva att flytta runt dem. Nu måste jag titta lite närmare och se så att vi inte har någonting. Ser ni den? Den är jättesvår att se. Men det är faktiskt lite ammunition. Som sagt, typiskt det här spelet. Helt plötsligt bara ligger någonting på marken. Och det är supersvårt att se det. Även om du spelade förut på en gammal dator med det ser som ett glitch där, men med och där med där. Det är till och med svårt att peka på den. Där. Lite ammunition. Alltid bra att ha. Men till och med på en gammal dator när du så att säga såg mer. Nu blir det här väldigt smått på min dator. Så var det jädrigt klurigt faktiskt. Att se allt. Där var en. Och hitta alla de här små grejerna som fanns överallt. Och titta här bakom den här väggen också, det är lika bra det. Okej, vi har några minuter kvar. Ska vi se om vi kan ta oss an någon skorpion till här uppe. Har vi här borta? Nej, det borde vara lugnt. Vi borde kunna sätta ett skott åt det hållet. Det gick inte så bra. Vi tar 5 steg och skjuter en gång. Det gjorde vi inte alls. Vi tar 5 steg till. Nu skjuter vi innan de kommer hitåt för mycket. Bra. Miss 2 stycken. Men han är en critical hit till och med. Oj. Det känns som att jag har väldigt mycket mer tur den här gången när jag spelar. Jag brukar ha. Det här brukar vara utdraget och ganska så jobbigt faktiskt. Kan jag ta den utan att det gick inte. Nu får vi ta och stjäla ifrån en igen. Du, tar du de här grejerna? De är supertunga. De vill inte jag ha. Du kan ta repet också. Du kan ta det här med. När du ändå håller igång. Alltså, ta det här. Bort, försvinn. Jag vill gärna ha det där kvar. Och det där kan jag ha kvar. Så. Nu tar jag den här. Perfekt. Okej. Lite djur och ben och så vidare. Jag vet inte om ni hör musiken här, men det är förbaskat stämningsfull och bra musik i det här spelet. Vi tar spara här en gång. Bara för att. Dessutom så är det så att det börjar rinna slut. Ta slut på tid. Så att det är faktiskt ett bra ställe att spara på. Det här är massor utav Scorpions här som ni ser rör sig. Backa upp lite så sparar vi här borta. Så vi fortsätter att rensa ut den här grottan med Red Scorpions. Och hjälpa Shady Sands. Det är vårt första riktiga uppdrag i det här spelet. Och se vad vi kan hitta sånt här vattenchip. Det verkar vara svårt. Vault 15. Som vi var på väg till verkar inte gått så bra där. Så vi får se vad som finns där när vi kommer dit. Men först Red Scorpions nästa gång. Tills dess, ha det så bra.